Det har ju gått väldigt väl under våren får man säga. Sen har det väl hackat lite nu på slutet kan man säga tycker jag. Nu är det väl upp till bevis och visa om man ska vara med för nu kommer det bli kamp. Är du orolig för morgondagens match mot Falkenberg? Nej, det kan jag inte säga att jag tror att... Ja, Falkenberg var ju fantastiskt. De har gjort det jättebra och Hammarby senast oerhört starka. Så att jag tror att ÖSK är ju förvarnade. De vet nog vad som väntar. Stålis, det är många nya laget. Hur förbereder du dig som materialare för deras ankomst? Ja, det är ju att plocka fram grejer och sådär om jag vet storleken, men annars är det inget större. Jag brukar ta det som det kommer, helt enkelt. Ja. Är röret där inne nu eller är det under kontroll? Det är under kontroll, helt under kontroll. Det är bra grabbar som kommer, så det är ingen fara alls. Ja. Inhoppare och matchvinnare sist. Börjar du komma in i det? Det tycker jag. Det blir bättre och bättre för varje dag som går här nu. Man får hålla sig frisk och kan träna på ordentligt, så det känns bra. Ja, tredje från start här i rad, så det känns bra. Det är redan klart att du startar, eller? Nej, det är det faktiskt inte, men jag vet inte, men jag hoppas. De var här, Falkenberg, i fjol och fick kvala mot BK Forward och i år är de i toppen av Superettan. Vad är liksom hemligheten bakom Falkenberg, tror du? Oj, nej, det är svårt att svara på, men det var som P.O. sa, Degerfors har gjort en liknande resa, de ligger också med där uppe och låg ner på kval där länge i fjol med, så att säga. Så det kan skifta från år till år, men de har fått in ett bra spel och självklart har de bra spelare, annars skulle de inte ligga där de ligger. Nej, jag tror det kan bli en riktigt bra match faktiskt. Falkenberg är bra och förhoppningsvis ser vi en riktigt bra match och kan bli underhållande. Jag tycker att det är en väldigt jämn och bred trupp. Det är väl det som är styrkan egentligen, att det är ju inga större stjärnor. Så, alla är väl stjärnor på sitt sätt, men det är nog laget mer än, jag har ingen direkt favorit. Mohamed Syd, match imorgon mot Falkenberg, hur känns det? Det känns bra, det är kul att vara igång igen. Hur laddar du upp med mat och så? Har jag sett dig lägga ut mycket bilder på sociala medier? Ja, det går bra. Jag börjar laga lite själv, så det går bra med att laga mat. Har du fått ner några grannar? Har du bjudit in dem? Bjudit på lite kaka eller någonting? Nej, inte än. Men det kanske kommer lite senare. Och vad har du valt att bjuda på då? Vad sa du för något? Vad har du valt att bjuda på då? Ja, kanske blir en smoothie, va? Ja, jag vet inte. Jag hoppas att de är goda i alla fall, men... Ja, jag vet inte. Det är svårt att säga. Alltså. Vi har gått runt lite och... Så vi får se, men jag hoppas att jag får spela. Var många retweets efter matchen från din del? Ja, nej, men det blir det. Det är många folk som stöttar oss och skriver bra grejer. Så det är bara att ge tillbaka lite. Det var många som var där senast, så det är bara härligt. Vad tror du om matchen imorgon? Ja, det kommer bli en tuff match. 20 gånger spelas nu. Och ja, det är toppmöte. Så jag tror det kommer bli en bra fotbollsmatch. För förhoppningsvis så tar vi 3 poäng. Jag tror fortfarande att det blir ÖSK och Giffarna som tar det här. Degerfors, kan de blanda sig i kvalet? Nej. Det var en ganska fysisk match sist. Du var lite ur balans, nära att få ditt andra gula kort. Förväntar ni er en liknande matchbild imorgon? Vad ska jag säga? Det blir inte riktigt samma matchbild. Det är svårt att få till en sån matchbild på konstgräs kontra gräs. Utan det hjälper ju till det hela, självklart. Så riktigt den matchbilden kommer det inte bli. Det blir det inte. Och Falkenberg är ett helt annat lag än Varberg. Men det är klart att kampmomentet, det tillhör fotbollen. Så det måste vi stå upp med, absolut. Det är en annan sport som drar igång också som ligger i varmt om hjärtat. Vad tror du om hockey nu? Oj, ja. Det är ju jättesvårt att tro någonting. Jag såg ju matchen mot Skellefteå igår och de gör Örebro gör det jättebra försvarsmässigt och så. Men samtidigt så ser man att när Skellefteå kliver till och när de ökar tempot lite, då blir det jobbigt. Å andra sidan är Skellefteå kanske Sveriges bästa lag. Så att, ja. Jag tror de har hyggliga chanser ändå att klara sig kvar. Ja, det blir tufft. Det blir det. Jag såg matchen mot Hammarby och de är ju vassa framåt som fasen, men vi har ju bra stabila backar så det ordnar sig. Vinst med 1-0. Och vem gör målet? Oj, jag tror faktiskt Bode gör det. Inbytt och så gör han det. Om det blir lite rörigt då i omklädningsrummet och grejer försvinner och sådär, vilka är ofta i farten då? Åh, jag kan ju inte stå här och släppa massa saker. Det går ju inte. Bjud på henne. Nej, jag skulle ju aldrig avslöja något sånt.
Hur känns det i kroppen då? Hur, lite nytt spelsystem här sen du var här sist. Nej, det blir bättre och bättre. Det är klart det är svårt när man är barn att spela IFK nu under två säsonger. Så här är det ett tvärtom spelsystem. Det gäller att kunna ställa om. Men jag tycker det blir bättre och bättre, för jag får ju träna på det varje träning. Och så det känns bättre och bättre. Så förhoppningsvis så blir det en ytterligare steg imorgon. De är duktiga på omställningar både framåt och bakåt. Och det, vi måste absolut slå dem i det här spelet med. Så vi får se. Men det är klart att vi har väl vissa tankar om hur vi ska spela imorgon. Och förhoppningsvis så kan vi få till den bilden och få ett bra prestation med oss och en bra resultat genom det. Då. Men vi förväntar oss absolut ingen lätt match. Var ska du ha han, Tobbe? På Kallesund. Någon favorit som du snackar lite extra med? Nej, det tycker jag nog inte. De har smält in allihopa kanonbra i laget. Du har ju en diger samling av matchtröjor där inne. Vilken är favoriten? Oj, oj. Det måste nog vara Bedoyas landslagströja. Mm. Den är jag väldigt stolt över. Får se ett ytterligare mål? Det hoppas jag. Det är det man försöker varje gång man spelar. Så länge vi tar 3 poäng så är jag nöjd. 2-0. Målskyttar? Jag tror det är dags för Spetter med igen, han gör 2. Det är roliga matchen nu, Falkenberg på torsdag och sen är det Degerfors. Det är lite speciellt på söndag för dig. Ja, det kommer det bli liksom. Men nu får vi fokus ligga på matchen imorgon här. Så får ta Degerfors efter det. Så. Du är en liten blåtira uppe på... Blir det tufft imorgon med? Ja, fotboll är tufft. Så det kommer nog smälla imorgon också. Ja, du ångrar, du har någon som är lite slarvig eller? Ja, Ludde är ju målvakt. Man behöver inte säga mer än så. Och från Västerås? Ja, till och med det.